Jag kommer från en dysfunktionell familj och har haft ett destruktivt liv och har 8 diagnoser. Och på något sätt så har jag lärt mig liksom hur jag ska hantera det. Och då tar jag den energin och lägger på att vara kreativ. Jag heter Melika och jag jobbar med gaming och ungdomar. För att jag tycker det är viktigt att både lära ut och ge kunskap och dela med sig av det man kan. Tänk dig att tv-spel är som det riktiga livet. Du spelar en bana, du dör. Du sätter dig upp och kör igen. Du fortsätter och fortsätter och fortsätter tills du har klarat av banan. Och det är lite så det verkliga livet är. Du misslyckas, men istället för att tänka, ja, men nej, jag ska inte göra det här mer. Du sätter dig på sadeln och så kör du igen tills du lyckas.